Du har ju haft en rad uppdrag. Jag ska bara nämna några av de här som att du har suttit med i finansutskottet, du har suttit med i konstitutionsutskottet, i skatteutskottet. Nej, inte skatte. Nej, då tar vi tillbaka det. Socialförsäkringsutskottet. Nej. Inte det heller. Jag väntar nu, jag kanske var suppleant och just Ja, ja. det vi hade, förlåt, jag satt kanske suppleant i skatteutskottet också, fast där var jag aldrig, va? För jag hade aldrig tid med det, för finansutskottet tog så mycket tid. Du har suttit med i EU-nämnden. Ja, det var jag också suppleant i ett tag. Och krigsdelegationsnämnden. Ja, det är absurt, en gammal värnpliktsvägrare. Och Nordiska rådets svenska delegation har du också en erfarenhet från. Du kom alltså in på 60-talet in i VPK som det då hette. 1970 gick jag 1970, ja. Och så sen så har du vandrat in i vänstern och du kom att bli vice ordförande när Gudrun Schyman satt som ordförande. Och så avgick hon och du kom att åka ut i kylan. Om du lämnade partiet eller om partiet lämnade dig, det får du själv svara på. Men du kommer i alla fall att vara utanför partiet ett tag. Nej, jag lämnade aldrig partiet. Däremot så bildade vi ju en förening som hette Vägval Vänster, som bestod av framförallt vänsterpartister, men det var även faktiskt socialdemokrater och framförallt ett antal miljöpartister som var med i Vägval Vänster. Så det var ingen direkt koppling. Vår ambition var att försöka skapa en mötesplats som var bredare än enbart ett parti, va? Så det som händer nu kan man säga med samarbetet mellan de tre rödgröna partierna, det var egentligen precis det vi ville, och vi var djupt kritiska mot Vänsterpartiet som då hade glidit in, som vi tyckte då, på en mera gammaldags, ja, sekteristisk är kanske lite hårt att säga, men det vågar jag nog ändå säga, att det fanns tendenser i framförallt Ung Vänster. Det var liksom vi mot alla andra, sa de, va? Man ville liksom inte vara med i det här samarbetet med sossarna och kritiserade oss för att vi hade ju faktiskt utvecklat ett ganska djupt samarbete med den socialdemokratiska regeringen då från 98 och framåt. Du kommer att skriva en bok som heter Vägval Vänstern. Ja, alltså, det var en antologi, men sen har jag skrivit en egen bok som heter Den tredje vänstern. Ja. Och den tredje vänstern, det var den jag tänkte komma till. Där säger du ungefär att du ville närma dig verkligheten. Och då blir ju frågan så här. Tycker du att vänstern låg då, när du blev mer passiv, kan vi så säga, att den gick från verkligheten, och att ni hade varit i verkligheten och gick ur den, och så nu är ni på väg tillbaka igen? Alltså, så kan du beskriva det. Kortsiktigt så tyckte jag det, att under Gudrun Schymans partiledarperiod under 90-talet så utvecklades partiet till ett öppnare vänstersocialistiskt parti som så att säga var intresserad av att påverka verkligheten, va? Och om man jämför bakåt i historien så fanns det väl perioder då det svenska kommunistpartiet stod egentligen, de ökenvandrade kan man säga, de stod utanför den praktiska politiken väldigt mycket, va? Och var en slags agitatorisk tribun mera, va? Och då kan man ju säga att sen då i början på 2000-talet kom en reaktion mot oss, och nu är man tillbaka, som jag upplever det, är rätt mycket de ståndpunkter som vi hävdade då på 90-talet. Men det har egentligen inte så mycket med den tredje vänstern att göra. Den tredje vänstern är någonting som innebär en djupare, kan man säga, kritik mot hela vänstern och arbetarrörelsen. Att man har kommit in i någon slags återvändsgränd, att man bara har nationalstaten och välfärdsbygget, att man inte har några riktiga framtidsperspektiv. Man har varit allt mer, på något sätt så har man gått in för att stoppa det borgerliga systemskiftet, så att säga, va? Och det tror inte jag räcker som en framtidsidé, va? Jag ska ställa en fråga till med anledning av boken. Därför att du diskuterar arbetsvärdeläran. Och
då säger du bland annat så här ungefär, va? Du menar att man kan förklara utsugningen utan arbetsförläraren och att den traditionella borgerliga nationalekonomin duger gott. Känner du igen det här? Ja, ungefär så kanske jag uttrycker det. Alltså, man behöver inte använda begreppet borgerlig nationalekonomi. Man kan säga att att beskriva hur de arbetande människorna arbetar mer än det som behövs för den egna försörjningen och levererar ett överskott till kapitalisten som han eller hon lägger rabarber på och sen investerar eller konsumerar. Det kan man beskriva utan arbetsvärdeläran. Men jag har inget emot att använda arbetsvärdeläran för att beskriva just utsugningsprocessen. Det som däremot är det olyckliga med arbetsvärdeläran, det var att redan Engels och så småningom en del sovjetiska ekonomer fick för sig att man kunde använda arbetsvärdeläran som någon slags lära om socialistisk planering. Och det funkade den inte som. Det funkade den inte som. Jag har hört det på en par, tre föreläsningar inom ABFs föreläsningssystem. Och där diskuterade du Keynes väldigt mycket. Och det är återkommande att Keynes har spelat en stor roll. Men du har ändå svårt för att svälja Wigforss. Hur kan det komma sig? Nej, det tror jag inte du har uppfattat rätt. Jag är en stor beundrare av Wigforss. Wigforss var ju före de svenska nationalekonomerna i att begripa sig på keynesianismen, va? Men sen finns det väl då inom framförallt socialdemokratin en slags helgonförklaring av Wigforss och en slags överdrift när det gäller 30-talspolitiken. Alltså det väsentliga som hände under Per Albin och Wigforss på 30-talet, det var ändå att världskonjunkturen gjorde att Sverige reste sig upp ur krisen, va? Och den nya så kallade keynesianska politiken, som den kommer att kallas senare, var egentligen inte så dramatiskt ny. Va? Jag brukar hävda att Saltsjöbadsavtalet var oändligt mycket viktigare för den svenska välfärdsmodellen än den här nya makropolitiken med keynesianska förtecken. Va? Och sen så tycker jag också att det finns ju gott om exempel på sådana som överdriver och missuppfattar Keynes. Inte minst idag i den moderna vänstern. Alltså de som tror att keynesianism, det innebär alltid att skapa stora underskott och ösa ut mycket pengar från staten. Va? Det ska man göra i lågkonjunkturen, men i högkonjunkturen så säger också den keynesianska läran att man ska samla i ladorna. Va? Och det har tyvärr inte stora delar av vänstern riktigt begripit. Men då kan jag ju direkt anknyta till det här överskott i statens finanser på 2%. Det har ju inte varit så populärt inom vänstern. Hur ser du på den frågan? Ja, det var väl kanske den viktigaste kritikpunkten mot mig och andra då på 90-talet. Vi var ju med då för att handla fram med Åsbrink det här överskottsmålet, va? Att för att vi skulle ha rejält med pengar när väl nästa kris kom, så skulle vi alltså då skapa stora överskott så länge ekonomin gick uppåt, va? Och nu när finansminister Borg kan skryta med att Sverige gick in i finanskrisen med de starkaste offentliga finanserna internationellt, nästan mellan alla länder, va? Så är det ju egentligen så att det är ganska tragiskt nästan att han kan ta sig åt sig äran för det här. Det var ju vi som skapade de här överskotten under moderat motstånd. På den tiden så var ju Bo Lundgren och Moderaterna rabiat emot överskottsmålet, för de sa att de ville sänka skatterna och skita i överskotten. Så att det var faktiskt den rödgröna majoriteten som genomdrev de överskott som sen nu kunde användas under finanskrisen. Och det förstod inte vänstern. Utan alltså då ansåg de att överskottsmål, det är liksom borgerligt och anti-keynesianskt. En total missuppfattning.